Det där är gäst. Mm. Det här är vad jag kallar en uppfinning. Vinter i en liten, liten grotta. Hej då. Går väl jag till skolan? Ja. Skulle vara roligare att vara här mer såklart. Vi lovar att ha så tråkigt vi kan när du är borta. Mm, jättetråkigt. Hej då. Hej då. Hej då. Ja, men innan vi har tråkigt så måste vi hitta mat. Ja, jag är ledsen. Det finns ju ingenting kvar. Nej. Var skaffar man mat här i närheten? Jag brukar gå till affären på hörnet. Ja. Ja, vässa spjuten, ungar. Nej, men vänta lite. Du ska stanna här och laga raketen. Men det skulle du göra? Vi gör sten på oss om det. Mm, mm, mm. Sten, sax, påse heter det väl? Sax? Nej, det heter inte. Nej, nej. Sax. Okej. En till. Nej, en till, en till. Men, varje gång. Mm, du lagar raketen. Vad var det jag skulle göra? Laga raketen. Jag skulle jaga mat. Ja, det var det. Jaga mat skulle jag göra. Jaga mat. Ja, nu ska vi se här. Vad mycket saker. Var all mat någonstans? De har gömt all mat i de här påsarna och lådorna. Jag ska hämta sån där innan den där tanten tar allt. Skynda dig! Du och jag, vi smakar på allt och så tar vi bara det godaste. Nämen! Nej, vad är det? Ursäkta, vet du var de bästa jaktmarkerna finns? Ursäkta, de bästa jaktmarkerna, vad vet du vad de... Ursäkta, nej. Vad finns de bästa jakt... Hej, mam! Hej, själv. Vet du var de bästa jaktmarkerna finns? Ja, det vet jag väl. Ja, häng på mig ska du få se. Grattis! Hallå, var en köttbit? Titta här, vi har fått in jättefin kotlettrad idag. Skynda dig innan man ångrar sig! Jaha, du tar den så, ja.
Något annat som smakar? Jaha. Här ser du. Vadå? Ja, här ser du. Här finns fler burkar än vi kan samla. Ser du. Samla? Det är bra. Men vad är det här burkar för något? Du verkar ha suttit längre på hispan än jag till och med. Man byter burkar mot pengar. Pengar byter man mot mat. Ah, byteshandel. Jag fattar. Nu räcker det. Där också. Tack, tack, tack. Tack så mycket. Du, jag tänkte kolla vad du tänkte göra ikväll. Tänkte om du ville följa med kanske och gymma. Jag kör ganska mycket fria vikter, vet du. Om du skulle vara intresserad. Hörru, vad håller du på med? Tack. Titta, vilket byte. Det är bra, det är bra. Men så där gör man inte, vet du. Snubben var ju törstig, va? Ja. Du måste vänta tills han blir klar. Sen kan du norpa burken. Åh, jag fattar. Typiskt mig. Jag önskar jag vore lika vis som du. Du lär dig snart. Tack, mästare. Nu behöver vi ta igen oss lite. Sen går vi och pantar. Tackar. Oj, vad många som offrar till dig. Du måste vara en stor och mäktig hövding. Ah! Ska du inte offra till hövdingen? Va? Offra hövdingen! Hörru! Ah! Offra till hövdingen, hörru! Hörru! Du måste ju också offra, ju! Här kommer ursäkta, vi! Ursäkta, ursäkta mig, stopp, stopp, ursäkta! Hallå, stopp, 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 stopp! Vad är det som händer här? Vi har fått en massa mat. Har de betalt? Nej. Vad är betala? Ni måste betala varorna i vagnen. Kom med här. Kom, kom, kom! Kan ni inte betala så får ni lämna tillbaka varorna. Sitt. Du, jag. Förhandla. Ja, men vad är det här för trams? Sitt. Tre bärnstenar. Vi har ju fasta priser och det här går inte att betala med. Han är duktig. Du är hård förhandlare. Mitt sista bud. Vackert halsband. Sant? Jo. Det är det faktiskt. Jag vet inte riktigt. Ja, koncernledningen kanske kommer att klaga. Den är så värdefull. Oj. Oj. Det är en kam, va? Ja,
Ja, hej med er då. Hej med dig. Hej då. Anton? Ja? Vi måste märka om alla varorna så att man vet vad de kostar i bärnsten också. Okej. Det börjar bli kallt. Vad ska du sova i natt? Här tänker jag. Det vore en ära för mig om jag fick bjuda hem dig till min enkla grotta på middag. Det låter ju fint som snus det. Kan man ta med några av grabbarna? Tjoffe, Johnny Puma. Ja, visst, ta med hela hovet. Alltså, den tillhör samlingarna. Ja, men jag behöver den om det blir tjafs. Ja, nej, den ska tillbaka till montern. Rummestubbe. Hej, Stella! Hej, Stella! Hej, Stella! Kom, kom här. Vad mycket mat. Det bara blev så. Vi tog allt som så gott ut. Stella, det här är Janne. Han är hövding av Stockholm. Napoleon kallar sig också. Napoleon?